Välkomna till årets första informationsprogram. Huvudinslaget den här gången ska handla om personalavdelningens omorganisation. Dessutom ska vi informera om filmvisning på RIL, MBL-utbildningen, fackligt möte, vårens teater och några meddelanden. Först vill vi meddela att ITV har fått in extra sändningstider. Det har vi fått efter önskemål från personalen. På RIL har man nu möjlighet att från och med tisdag till fredag se ITV klockan 11.30. På lördagar och söndagar är det en extra sändning på RIL och Valla klockan 10.30 och 14.30. Infektionskliniken får en extra sändning klockan 18.30 tisdag till fredag och även där lördag och söndag, men då klockan 10 och 14. De här tiderna finns införda i programbladen som ni säkert redan har läst. Från och med månadsskiftet januari-februari så får personalavdelningen och sjukvårdsföreståndaravdelningen en ny organisation. Personalchef Lars Ivarsson och utredningssekreterare Ann-Marie Gabrielsson berättar här om vilka förändringar som sker. Vad innebär i stort den här omorganisationen, Lasse? Ja, det här är en ganska genomgripande förändring som vi gör, inte minst för personalen på personalavdelningen. Och vi har haft en hel del målsättningar med vårt utredningsarbete. Bland annat har en sak varit att klara av ansvars- och arbetsfördelning mellan min avdelning och sjukvårdsföreståndaravdelningen. Vi har också känt ett behov av att samordna arbetet bättre inom personalavdelningen än tidigare. Vi har fått resurser för det externa rekryteringsarbetet, det vill säga att jobba mer med svårrekryterade grupper. Och vi har dessutom fått en klinik- och avdelningsinriktad organisation på personalavdelningen. Framförallt för att förbättra kontakterna med arbetsplatserna och personalen ute på sjukhusets olika arbetsplatser. Hur mycket har personalen på sjukvårdsavdelningarna fått vara med i den här planeringen? Ja, det är först och främst genom sina fackliga föreningar. SOSTF har varit mycket aktiv och haft planerade möten. Och sedan så har det varit i samtliga arbetsgrupper en facklig representation. Hur blir nu kopplingen emellan personalavdelningen och klinikföreståndarna? Ja, som jag sa förut så var en av utredningens huvuduppgifter att klara ut ansvars- och arbetsfördelningen mellan personal- och sjukvårdsföreståndaravdelning. Och det tror vi oss alla har gjort med det här. Men det innebär ju inte att man ska sluta samarbeta, utan tvärtom krävs det ett mycket, mycket större samarbete nu än vad det någonsin har gjort. Därför att personaladministration får ju inte vara en isolerad företeelse från vårdadministration. Men kan det inte vara svårt att veta när man ska vända sig till personalexpeditionen eller till klinikföreståndaren? Nej, jag tror inte det. Gäller det rena personalfrågor när man blir sjuk och vill vara ledig, semestrar och så vidare, så är det personalexpeditionen man ska vända sig till. Gäller det metoder, fortbildning till exempel, så är det klinikföreståndarna. Vad är det för skillnad mellan klinikföreståndare och föreståndare? Ja, föreståndarna har både personalfrågor och klinikföreståndarfrågor i sina arbetsuppgifter. Förutom att de är i linjen, det vill säga de är ute i aktivt sjukvårdsarbete. Blir det några förändringar för Kisa eller Åtvidabergs del? Det kommer det inte att bli alls, utan Kisa, Åtvidaberg och personalen där kommer att fungera precis som tidigare. Det är ju så att Kisa, Åtvidaberg sköter sin handläggning av personalfrågorna nästan helt självständigt. Och det fungerar idag där på de här båda platserna som en personalexpedition ska komma att fungera hos oss nu när organisationen går igång. Kommer alla personalexpeditioner förutom nu Kisa och Åtvidaberg att finnas på personalavdelningen eller är det någon som ska flytta ut till sitt verksamhetsområde? Mm. Vi har tänkt oss att den expedition som ska jobba med personalen på Valla sjukhus och personalfrågorna där ska utlokaliseras inom situationstecken. Tidpunkten för den här överflyttningen, kan jag inte riktigt säga idag. Men tanken finns där och det ska flyttas ut. När det gäller nattbemanningen på personalavdelningen,
Kommer det att bli några förändringar där? Ja, som det ser ut i dagsläget och har gjort hittills så har det funnits en personalassistent eller en klinikföreståndare i beredskapstjänstgöring i bostaden. Förutom den personal som har jobbat aktivt fram till 21:45 på kvällarna och lördagar och söndagar. Det kommer vi att ändra lite grann på nu. Vi kommer att få en tjänstgöring, aktiv tjänstgöring för en personalassistent mellan 16:00 och 24:00 på dygnet och mellan 00:00 och fram till 06:30 på morgonen så kommer vederbörande att ligga jour och finnas här på sjukhuset. Det här är inte så långt är det klart att vi ska jobba på det här sättet, men vi har ännu inte lyckats rekrytera till de här tjänsterna mer än i ett fall. Vi kommer att fortsätta våra ansträngningar så att vi kan bemanna det så som det är tänkt. För andra personalgrupper som inte är sjukvårdspersonal, blir några förändringar där? Vart vänder man sig nu? Det blir förändringar för vissa personalgrupper. Jag kan ta exempel läkarsekreterare, expeditionsbiträden som idag vänder sig till anställningssektion 3. De kommer fortsättningsvis att få vända sig till samma personalexpedition dit sjukvårdspersonalen vänder sig. Det var de grupperna. Däremot för sjukgymnaster, för reparatörer, för vaktmästare, kökspersonal och så vidare blir det inga förändringar, utan det är likadant som det har varit tidigare. Vad hoppas man nu ska bli bättre med den här nya organisationen? Ja, genom åren så har ju direktionen här satsat väldigt mycket på utveckling av personaladministrationen. Och framförallt har vi fått resurser för att vi ska kunna jobba på ett riktigt sätt och ge en så bra service som möjligt. Och det här är en fortsättning, en led i den strävan som har funnits från direktionens sida. Med omorganisationen, vi har fått en utbyggnad av personalavdelningen, så vi framförallt ska kunna få möjligheter att träffa personalen ute på vårdavdelningarna och omvänt personalen på vårdavdelningar och andra arbetsplatser ska kunna träffa oss som finns på personalavdelningen, därför att vi tror på personkontakterna. Och för sjukvårdsföreståndaravdelningen, det vill säga klinikföreståndarna, så innebär den nya organisationen att de ska få bättre tid, bättre möjligheter att ägna sig mer åt planering, organisation och utveckling av sjukvården. Och följden blir ju då kanske att vårdarbetet kommer att flyta bättre. För att få allt det här förtydligat så ska ni läsa nästa nummer av Ridtidningen. Där har man grundligt förklarat uppbyggnaden av den här nya organisationen. Ridtidningen kommer ut i slutet av januari. Det kommer dessutom ut tjänstemeddelande om det här. Nu finns det möjlighet för barnpatienter och kanske även för vuxna patienter att få lite underhållning via ITV. Sedan hösten 1977 så har vi här på sjukhuset börjat att visa film. På tisdagar 12:00 så visar vi barnfilm och på onsdagar 14:30 så visar vi film som kan ses av både barn och vuxna. Ja, nu har vi samlats här bland de här barnen som just har tittat på den här filmen som vi har sänt här idag. Här sitter Leif och här sitter Rolf och här sitter Åsa och du heter? Mariana och du heter? Mikael, ja. Och det finns fler barn där borta kanten också. Vad tyckte du om det här då? Bra. Vad skojigt. Du har inte sett någon sån här film förut hos oss här? Nej. Har du kommit in nu då? Ja, igår gick jag in. Nästa vecka så sänder vi den här andra delen här. Och Leif, har du varit här längre hos hur på sjukhus? Ja. Har du varit kvar nästa tisdag också, tror du? Nej. Nej. Vi får titta på den här filmen någon annanstans. Vad skojigt det här då? Mm. Ja, nu har vi fått tag här i två stycken av flickorna som sysslar med de här barnen här uppe. Lissi och Maggan. Ni har varit och sett sådana här filmer förut som vi har sett här under hösten. Ja, det har vi sett. Det har varit mycket barn som har tittat på det här då? Ja, jag tycker det har varit ganska mycket. Och de tycker att det är ett trevligt inslag det här i sjukhusbilden?
Jo, det vill de ju inte missa när det är på TV, alltså då kommer de. Ja, det är skoj. Det är inga större besvär för er att ordna det här, utan det är lätt att få hit ungarna. Jag tycker det har gått jättebra. Och sen är det just den tiden när vi är ganska lite personal här, så då har vi lättare uppsikt över barnen. Det här försöket med barnfilm har tydligen syn- och hörbarligen slagit mycket väl ut. Och hittills har ju de filmer som visats varit i stort sett avsedda för barn. Nu frågar vi Hans Svanberg som är ansvarig för den här verksamheten. Kan man inte tänka sig att även vuxna patienter kan få del av det här utbudet? Ja, vi har försökt lägga det så att på tisdagarna så sänder vi speciellt för våra barnpatienter. Det brukar vara en halvtimmes barnunderhållning som går ifrån klockan 12. Men sen på onsdagarna så sänder vi rena långfilmer och de sändningarna börjar 14.30 och där har vi då försökt välja filmer som både vuxna och barn kan se. Som till exempel att angöra en brygga som kommer närmast nu och ett vildmarksäventyr och så vidare. Men det hänger ju på er på avdelningen att patienterna får se de här filmerna. Vi skickar ut programblad härifrån till er och vi vore tacksamma om ni vill sätta upp dem vid tv-apparaterna och meddela patienterna att de här sändningarna av långfilmer äger rum på onsdagar klockan 14.30. Och har ni inte fått ett sånt här programblad så hör av er till AV-centralen så ska vi skicka ett. Hur går det med MBL-utbildningen som vi informerade om strax innan jul? Ja, vi kan berätta att det har kommit in cirka 800 anmälningar och cirklarna beräknas starta under februari månad. SKAF håller sektionsmöte den 31 januari klockan 19 i Folkets hus B-sal. Det är dels ett nomineringsmöte, men det ska även beslutas om kollektivanslutning. Plastikkirurgen plockar i ordning i hyllorna på sin nya arbetsplats i huvudblocket. De flyttade över sin verksamhet i början av den här veckan. Rehabiliteringskliniken har öppnat en ny avdelning i nya blocket. Här håller personalen på att installera sig. Vi ska i nästa informationsprogram göra ett besök där. Årens föreställningar på Stadsteatern berättar Inge Fransén om. Ja, medan man vi i allmänhet här har dansat ut julen så har Stadsteatern bokstavligen dansat in sin vårsäsong. För i fredags var det premiär på första pjäsen för det här abonnemangsåret. Stadsteaterns ballettafton som har en samlingsnamn som heter Om kärlek. Sedan kommer en pjäs av en ny tysk författare som heter Krotz. Häxan heter den pjäsen och den sätts upp av Gun Jönsson och hennes föreställningar brukar ju som allmänhet slå gnistor om. Sist på säsongen med premiär den 7 april kommer en fars som heter Jag vill tala med Mjosov. Det är en rysk fars som har haft fantastiska framgångar på Riksteaterns föreställningar och Stadsteatern räknar med att då ska det bli så mycket folk så att det kommer att bli väldigt svårt att få tag i biljetter. Därför är det ju lämpligt att ni redan nu skaffar er abonnemangsbiljetter till alla tre de här föreställningarna. Ni som förut har haft abonnemang har samma biljetter kvar till samma föreställningar. Och de finns att hämta hos mig eller ring 1739. Nya abonnenter kan vi också ordna om det finns platser kvar på teatern. Välkomna till en spännande vårsäsong på Stadsteatern. Nästa vecka sänds här på RIL ett program som heter Barn på sjukhus. Och det är avsett att vara en uppföljning av det fortbildningspaket som genomfördes hösten 76 och våren 77. Med den här pampiga musiken som regionmusikkåren står för. I torsdags förra veckan så spelar de i huvudblockets entréhall.